Anders Akrisson gästar Åbytrovet med hela tre hästar från Kalmar. Hur är läget? Det är mycket bra. Solen skiner i Göteborg, då ska man vara glad. Mölndal är vi. Det är viktigt för många. Ja, men ja, det brukar regna här för det mesta ändå. Hur är läget i Stans Akrisson? Nej, jag tycker det känns som att hästarna har bra form och är på G, så det känns helt okej. Vi börjar i V5-1. Du har det Beluga West, en häst som inte har vunnit hittills på fyra starter. Vad säger du om det? Nej, men det har varit tillfälligt. Hon har faktiskt gjort fyra bra lopp som jag ser det, och hon blir bättre och bättre för varje start. Hur bra är hon idag? Nej, jag hoppas att hon ska fortsätta den utvecklingen helt enkelt. För med rätt lopp så tror jag hon kan duka upp långt fram. Ändrar du något utrustningen? Går precis som sist. Ja du, Empty Kings här i stad, många förespråkar det är en rikshäst i V5 avdelning 3. Hur tycker han har tävlat för dig så här långt? Ja, det har varit så precis sådär, men sist var det riktigt positivt och gick han bra och gick i full fart över mål. Hur ser du på motståndet? Ja, men jag tycker det är ett rätt jämnt lopp, så om han får ett bra lopp så hoppas jag också att han ska vara bland de tre. Någon ändring där? Han går precis som sist. Vi avslutar i V5 avdelning 5 där du har det härliga ekipaget tycker jag ändå. Diora Sound och du, ni har liksom verkligen kamperat ihop och varit med mycket i tv när du har börjat sådär. Så det känns som att Diora Sound är den här som ligger dig varmt om hjärtat. Ja, jag tycker det är en jättefin häst. Hon har inte alltid fått till det, men hon har bra kapacitet. Hur ska du få ut den idag? Ja, jag ska försöka undvika dödens, för det är en sämsta position tycker jag. Men hon kan öppna bra, så man måste hitta position, så man måste köra lite. Någon ändring i utrustning? Nej, hon går precis som sist. Bästa chansen av dina tre? Ja, men jag tycker alla tre är platschanser, så får man ha tur så är någon med där fram och gör upp om det. Och då ska du ut i högt odds som du vinner då? Ja, det beror på spelarna. Lycka till! Tack!